Daniel Heldén eller Per Holmberg? Sitta i regering eller vara opposition? Sitta i regering. Aldrig mer dricka öl eller aldrig mer äta kött? Aldrig mer dricka öl. Men jag satsar nog på en burk kikärtor. Åka ur riksdagen eller regera tillsammans med bara Sverigedemokraterna? I så fall åker jag hellre ur riksdagen. Vi tar ansvar för Sverige. Regera helt ensam faktiskt. Det var inte frågan. Åka ur eller regera bara tillsammans med Sverigedemokraterna? Jo, men det är ju så att om vi får 51% då får vi bjuda in oppositionen så de har en chans. Jag tror att vi vill regera själva. Alltid bli avbruten eller alltid avbryta? Jag pratar så mycket så jag kan bli avbruten. Jag blir ju hellre avbruten än avbryter, för det är oartigt. Inget av det. Aldrig mer få vara ute i naturen eller aldrig mer få göra en bred överenskommelse? Alltså, Ulf Kristersson är ju helt ointresserad av breda överenskommelser, så det kommer ju inte hända i alla fall. Och jag älskar att vara ute i naturen. Tatuera in en falukorv eller tatuera in ett porträtt av Hjalmar Branting? Det får nog bli falukorven faktiskt. Och vart skulle den falukorven i så fall sitta? Oj. Kanske under foten. Du var lite busig i Pest eller Kolera. Du tog dina egna beslut. Ja, men jag tänkte det var viktigt att ge besked till väljarna.